Jaha, Ylva. Jaha, Ylva. Jaha, då ska vi se Ylva. Jaha. Jaha, då ska vi se Jocke. Jaha. Hallå? Hallå? Vem är det som svarar? Hallå? Hallå? Vart är du? Jag ser dig inte. Hallå? Vart är du? Hallå? Hej, hej. Vad fan? Jaha, då ska vi se. Jag vet inte om jag tror att man kommer. Jag vet. Jaha. Jag lovar inte. Vad är på tisdag? Fina fickan. Ja, men jag gör ju det. Jag såg det. Jag vill ha ont i halsen. Jag känner att det har jag någonting att säga? Nej. Nej.